fasiken. Hade man varit 20 hörni, då hade man kommit in och ut ur den här bilen lite lättare. Fredagsfilmen en gång hörni, och den här gången tänkte vi att vi tar en legend ifrån Amerika. Det är ju faktiskt så, jag vet inte hur många det är utav er som har sett den här filmen, Le Mans 66, och det finns mycket dokumentärer också om Shelby och så vidare. Shelby American Ford tillsammans med då Shelby American. Ford själva tog ju fram Ford GT40 som den heter. Och sen så fick de, bad de ju om hjälp av Shelby också att hjälpa till att fixa till det här med att den skulle prestera ännu bättre på racetracket. Den körde bort sig första, om det var första året de tog fram dem och körde på banan i Le Mans. Så körde de bort sig och allting pajade och det funkade inget bra. Och sen tog man fram igen. Och sen då 1966, som då också är den här årsmodellen, då lyckas man till slut och då tar man hem Le Mans och man vinner det. Sen vinner man det om det är 4 år tror jag, till och med i rad där, 66, 67, 68 och 69. Och det är ju den här bilen som står i centrum. Det här är extremt speciella bilar på det sättet och de går så in i helskotta kan jag säga. Det är ett fruktansvärt tryck. Vi ska gå in närmare på allting, gott folk. Vi ska gå in på motorn, vi ska gå in på allting. Jag ska bara låta adrenalinet sjunka ner lite grann. För du vet, det där är roligt alltså när man får busa med sådana här specialbilar. GT40, vi kan börja med det. Varför heter de GT40? Det är ju då Grand Touring, eller ja, Grand Turismo. Man har olika beteckningar. Men det ska ju alltså vara en racing sportbil helt enkelt. Och den ska klara att köras länge, för Le Mans var ju målet och det är 24 timmars race. Så man ska alltså lyckas då, både uthålligheten på bilen och förare och så vidare, ska klara då att köra ett dygns race. Och det här är ju då alltså 40, siffran 40 också ska vi säga. Den är ju för att den är 40 inch. Så att den är alltså 40 tum exakt upp till taklinjen. Och det är alltså 1,02 meter. För att vara mer eller mindre helt exakt. Och ni ser ju det gott folk, vilken jäkla bil det är alltså. Jag ska säga det att just den här bilen, den är så nära man kommer då helt original, men den är alltså en licenstillverkad bil i Sydafrika faktiskt. Så det här är en licenstillverkad på licens från Ford, att man har fått göra en identisk då så att säga replika på dem. Och de är ju special, det är ingen kitcar utan den är specialbyggd i fabrik så att säga. Och det märker man, för den är välgjord hela bilen. Och den ser, jag ser inga större skillnader, det är väldigt väldigt lite i sådana fall. Så att ni ser vilken häftig bil, det är en sån jäkla feeling att sitta i den alltså. Vi börjar egentligen från bakpartiet hörni, så hoppar vi in lite närmare på alla linjer och former och så vidare. Och ni ser där, den är så bullig i sina bakskärmar. Och den är så bullig även bak där den går upp. Ska jag visa lite närmare här, det sveper väldigt bulligt snyggt över bakpartiet eller över hjulhuset där. Och sen så även uppåt. Och sen så kommer den här vingen bak. Och där kan man ju säga att det är lite signifikant faktiskt för även Shelby-modellerna sen. Så har man ju också den där lilla vingen eller näbben på slutet. I övrigt ser ni här nere. Inget superspecial på det viset, men man har ju alltså då, man ser in här och ser då låda och man kan inte se motorn, men man ser lådan och där så ser man också piporna kommer ut. Och sen så ser man då också lite värmeavledningsplåtar och sen så är det lite stag och grejer. Och sen är det egentligen ganska enkla bakljus, inget större så, men det har ju också att göra med att man siktar ju på racing. Och samma sak här, har man också värmeutledning och man känner, ja, varmt och skönt, kan man stå och värma sig. Om det är kallt och elen har gått hemma. Vi går vidare hörni, på sidan här. Så har vi då, här ser man ju då de extremt stora bakdäckerna. Och så har man ju de här snabbspinners så att man kan slå av dem och byta hjul snabbt. Det var ju viktigt när det var tävling. Och sen hade man ju också, Ford eller Shelby kom ju på också ett sätt för i alla fall tävlingsbilen att man kunde snabbt byta bromssystem för att de skulle klara hela racet 1966. Och det var ju att man skulle kunna byta bromssystem på typ en minut eller vad det var, med bromsok och hela paketet. Så de gjorde någon snabb quick release på de där bilarna. Väldigt coolt. Här ser ni också, här har vi luften. Kommer luften in till motorrummet. Så att här är insuget precis, där kommer luften in så att de får ordentligt med luft. Och sen så har vi även då kylning till. Här har vi också luft kommer in och kyler till kylning till motor och kylare. Ett litet kylarpaket bak, vi kommer att se det sen när vi lyfter på huven. Sen har vi olika då quick releases. Vi kan gå in och titta lite grann inuti bilen nu när vi ändå är här. Öppnar man, det här är coolt hörni. Öppnar så att man får hela tak, hela den biten följer med. Filmar vi in där så ser vi hur det ser ut. Sitter som sagt trångt så in i bomben, men ja, det är det värt.
Snygga lädersäten, sportiga, racinga som bara den. Så, och vi kan göra så när vi ändå är här, när vi bakpartiet, vi kan fokusera på linjerna fram egentligen som det sista. Men vi tar maskinrummet nu när vi ändå håller på. Det kommer ta en liten stund. Ni får titta på bilens former medans. Jag ska dra i lite spakar här. Släppa lite spännen. Så, drar vi spaken där. Ska vi släppa på andra sidan, samma sak. Släppa spänne och dra i spaken. Se, där har vi den. Så. Så. Vi ser om vi har fått att släppa helt så. Oj, titta här hörni. Oj, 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 vad coolt. Det är så coolt. Va? Det sitter en Ford Small Block 302. Preppat i tänderna. Och sen har man Weber förgasare. Ser ni där? Med lite de här trattformarna. Racikt som bara den. Det blåser lite grann ut idag som ni märker. Så att det blir i vanlig ordning lite blåst i ljudet. Men det är som det är. Får vi ta. Ni ser vad coolt. Och så är det ju keramiska. Ni ser headersarna. Headersarna är keramiska. Pulverlackerat. Eller jag har lackerat dem och slag i alla fall. Jäkligt coola, och så har vi en värmesköld där bak också. Och här sitter det någon typ av kylpaket. Så att ena luftintaget där, ja, på båda sidorna. Jag skulle gissa att det sitter kyla på andra sidan också. Men ni ser, och kolla bakdäcken. Vilka rejäla jäkla mackor alltså. Shit. Helt galet. Vi ska gå till andra sidan också, ska ni få se. Där är vi också, precis, just där. Kolla på dessa. En riktig racingbil behövs mycket bränsle, dubbla, stora jäkla bränslefilter. Rejäla prylar alltså. Helskotta. Ah, den är så cool. Hörrni, vi går fram och tittar lite grann på formerna och linjerna fram här också. Här har vi Fortexen längst ner där. Klassisk tanklock på varje sida. Gå snabbt och tanka i depån från vilken sida man än kommer in. Bara fylla på. Ser ni fronten här? Vi kan gå från den här sidan och få ljuset med oss på rätt sida här. Så ser ni också, här är de här då inplastade lyserna. Även ner till ser ni där. Position och blinkers också inplastad. Och så är det ju då lite luftintag lite här och där. Som ska kyla lite olika komponenter. Jag har inte stenkoll på det. Men ni ser här också, här har vi elfläktar också. Huvudkylan. Alltså den här bilen hörni, det här är nog en av de absolut största legenderna skulle jag vilja säga, all time. Det är alltså en sjukt häftig bil, den är, och när man bara står bredvid den, helt otroligt är det. Det känns så jäkla häftigt, och jag kan säga så här, en glad nyhet, det är att den här bilen kommer vi nu att ta in i museet på World of Classics. Så att ni allihopa som kommer och besöker oss kommer att få se den här bilen live. Den är skithäftig, bara att stå bredvid den. Alltså. Den är, ja, det är något väldigt, väldigt speciellt med den. Så är det. Hörrni, med det sagt, hoppas att ni får en toppen helg. Så ses vi snart igen. Hej!